Som vanligt så är fokus alltid på säkerheten hos oss. Vi har som ni vet en nollvision för skadorna på arbetet och ja, utanför arbetet med för den delen. För oss, våra kunder och återsäljare. Och i dessa krävande tider är det ju som ni vet väldigt viktigt att vi hjälps åt för att kväva den här smittspridningen och göra vårt bästa för att vara en del av lösningen istället för en del av problemet. Så vi anpassar ju då våra arbetsmetoder så gott det går för att kunna på ett säkert sätt erbjuda våra tjänster till er. Och Pramet då, varför Pramet? Jo, det är ju en växande kraft på marknaden. Ett märke som har funnits i 5 år här uppe i Norden. Sandvikt ägt. 3 punkter som jag vill framföra gällande Pramet. Kvalitet. Säkerställ en premiumkvalitet. Den bästa kvaliteten vill jag påstå. Samma pulver- och tillverkningsmetoder som används inom samtliga SMS-bolag. Vi har en kvantitet som är väldigt hög. Det är för många ett väldigt övervägande sortiment på Vändskär. Om man tittar igenom utbudet. Det är ju komplett för is och svarvning. Fräsprogram som ligger i framkant. Där våra högmatningsfräsar har visat sig vara riktigt, riktigt bra. Och 95% av hela sortimentet är ju då redo för leverans till er inom 24 timmar. Var som helst i Norden där behovet finns. Samt en konkurrenskraft. Kunder som har testat och börjat använda Pramet här nu har ju märkt att de sparar mellan 20-30% på de med sina verktygskostnader i. Och detta vill ju vi att fler ska få ta del av och märka skillnaden. Simply Reliable är vårt motto. Och dagens utbildning då kommer ju då att hållas av det svenska säljteamet som består av... Ja, god morgon och god förmiddag till allihopa. Mille, södra Sverige. Det är Skåne, Blekinge och södra delen av Halland som jag jobbar med. Varsågod Mattias. Yes. Och som mig då, Mattias, som bor i Halmstad, har norra Halland och Småland som distrikt. Ser bättre ut i verkligheten än på bilden. Vill bara poängtera det. Och mig, Tobbe Johansson, bor i södra Östergötland, har norra Småland, Östergötland, Örebro, Södermanland och Storstockholm. Och kan se sämre ut i verkligheten än på bilden. Nej, vad man tror. Ja. Roger Larsson, bor i Trollhättan, jobbar i Fyrstad, Göteborg, Borås, Skaraborg, västra sidan Vänern, delar av Värmland. Välkomna allihopa. Och sen har vi Leffe, vet inte om han har hunnit tillbaka. Han är ju den rutinerade herren i gänget, travexpert bland annat. Har han bevisat sig vara. Inte då. Ja, var sitter Leffe? Han sitter uppe i Kvicksund där, ja. Och har många års erfarenhet. Ja. Ja, Dante, välkomna allihopa. Jag sitter i Västerås och ansvarar för Västerås och Uppsalaområdet samt norr om Hudiksvall. Sen har jag ett annat stort ansvarsområde och det är att ansvara för alla de här snygga killarna ni ser på bild. Oj, oj, oj. Och så är det jag, heter Björn Lundberg, sitter i Norrköping, jobbar som tekniker i Sverige. Och det är Mattias och jag som kommer att dra den här utbildningen idag. Yes. Så då ger vi oss in på dagens ämne då, som är då Pramet fräsning. Och jag vill börja med att... gå igenom lite med klassificeringen på våra fräsar och konceptet då med vändskärsfräsar då. Och när man börjar bläddra så hittar man ju en hel del olika verktyg och vid första anblicken så kanske man inte riktigt
har den blekaste aning vad man ska välja. Men här har vi då listat de viktigaste kriterierna för att välja rätt fräs. Ger en väg på för att hitta rätt i verktygsvalet då. Först och främst så är det då fräsgeometrierna som beskrivs på verktygen då. Och de finns i Prometvärlden i tre koncept. Dubbel positiv för lättare bearbetning. Meningen med då dubbelpositiv, då är det ju att det är positivt axiellt och radiellt vinklade skärlägen som ger ett bra lyft för spåna och ett bra flöde för fräsriktningen. Det är en kombination som då gör att maskinen inte behöver utsättas för så höga krafter. Den är väldigt lättbearbetad om man säger. Sen så har vi dubbelt negativ. För lite tuffare bearbetning krävs lite mer kraft i maskinen. Dessa dubbelt negativa skären då är ju också vändbara. Så det gör ju att det blir det mest ekonomiska alternativet. Det är där vi kallar det economical milling exempelvis. De fräsarna är dubbelt negativa. Och så har vi då en som är en mix då, en positiv negativ. Som är den mest produktiva lösningen. Sen så har vi steg två här, eller ruta två, den huvudsakliga tillämpningen. Det är de här ikonerna som man finner på produktsidorna. Det är ju då planfräsning, hörnfräsning, kombifräsning, kopierfräsning, högmatning, T-spåsfräsning och fasfräsning. Vi kommer titta lite närmare på de produkterna sen. Men det är ju också en viktig del att ta del av så att den fräsen man väljer klarar ändamålet. Sen så är det olika frästyper som vi också kommer titta på. Skaftfräsar såsom cylindriska weldon eller med gängat skaft. Donmonterade fräsar och sen även då integrerade fräsar med Morsekona, DIN 69871, MAS BT och HSK. Kona och infästningssystem då. Frässkären kommer vi att titta på lite också idag. Storlek och form. Typer, enkel och dubbelsidiga. Och sen finns det ju även då specialform såsom Viper design. Designfunktioner i sista rutan här. Ingreppsvinkel, kaper, som är vinkeln här då mellan skäret och arbetsstycket. Max skärdjup, skärtäthet, grovtandad, fintandad, vad som är vad på vilka fräsar, tanddelning, jämn delning eller en differentialdelning samt vilka kylmetoder som är som hör till vilka fräsar då, och som är bäst att använda. Sen kommer vi till de huvudsakliga tillämpningarna. En liten fortsatt upplägg här då på den generella beskrivningen som man säger. Och då är ju då frågan som vi ställer oss själva här då, vad är skillnaden mellan en donmonterad fräs och en planfräs? En planfräs är ju, om man säger då, någonting som beskriver själva användningen av den. Och en donmonterad fräs är ju själva kroppskonstruktionen då. Det vill säga den här delen här som man monterar in i infästningen på maskinen. Har den det så är den donmonterad. Och det kan ju vara att göra det lite virrigt och rörigt ibland när man säger ja, jag ska ha en donmonterad fräs eller en planfräs. Det är lätt hänt att man blandar ihop de här begreppen. Men säger man en planfräs så kan den finnas både som cylindrisk skaft eller som donmonterad eller som gängad skaft och så vidare. Så lite den biten då. Och nästa begrepp som vi vill reda ut också, det är ju då vad är skillnaden mellan så kallade skaftfräs och hörnfräs. Och det är ju då precis som på förra sidan, vad är skillnaden mellan donfräs och hörnfräs? Jo, det är ju att en skaftfräs är ju då de fräsarna som har den här typen av skafter, cylindriska eller med weldonfäste eller gängat då liksom, om man säger. Medans en hörnfräs då mer beskriver själva användningsområdet på det.
Så det är lite det som är poängen här då, att man håller isär begreppen, kollar en gång extra på det när man väljer, så att den får rätt, att den kan passa i kundens applikation. Först och främst att de kan använda den så att den får plats i deras maskin. Och sen så är ju då själva bearbetningstypen då, vad de ska göra så att det passar deras bearbetning sedan då. Så. Och nu kommer vi ju då in på själva PSF, produktkoderna, konceptet. Jag illustrerar här en slide med en fräsfamilj som heter SAD11E, som då är en hörnfräs. En av våra absoluta storsäljare. Vad vi har här då är en med cylindrisk aft, weldon, morse, gängat och så en dolmonterat här då. Samt en herrans massa olika skär. Och det parametrar som används är ju inriktade på att hitta en fräs som uppfyller era kunders behov. Tvåskärig diameter till längdförhållande och sånt etc. Skärvinkel, olika spiraler och sådana bitar. Det är som så, vi kommer titta lite närmare på själva produktkoden också, men för att veta snabbt om en fräskropp och ett skär passar till varandra, så ser ni att det är de röda bitarna här i de här produktkoderna. På varje sån här olika typer av fräsar så kommer själva fräsfamiljenamnet, om man säger, kommer en bit efter, närmare slutet på produkten, det röda SAD11E. På varje modell här då. Och det är ju då ihopsatt för att man ska kunna veta vilka skär som passar, som då är AD11. Och sen så har ju frässkären i sin tur en hel del olika spånbrytare och sorter och så vidare. Men det är ju bara för att man ska fatta att de passar i fräsen, rätt skärläge med skruv och så hela den biten. Produktkodbeskrivning som sagt var på de olika produkterna inom fräsning. Hur skiljer sig produktkoderna gentemot det som vi tittade på förra gången vid svarvning och så vidare? Det skiljer sig ju lite grann beroende på att det är ju lite olika typer av verktyg. Men, vad fan, så. Design och dimension är ju de första 7 positionerna. Det är ju då vilken diameter och vilken konstruktion den har och hur många skär som man har i ingrepp eller på fräsen och vilken riktning. Inspänningssystem och ingreppsvinkel. Har man en tumdimension så finns det även en liten bokstav före S där i position 6 som är ett i som talar om att det är inch, vilket vi inte använder i Sverige eller i Norden överhuvudtaget. Men det kan ju vara så att man springer på en sån och då ska man veta att det betyder att det är en tumform. Nästa del av koden är ju då, som Mattias förut sa, är ju då vändskärsdelen och skärform, släppningsvinkel och skärstorlek anges då på fräskroppen för att veta vilket skär som ska passa. Sen har vi då en extra information som är vilken flankvinkel som fräskroppen genererar när den sätter skäret i och genomgående eller icke genomgående kylning på den. Så de första ser man då den skärande diametern och den är ju då... Får jag avbryta det lite grann? Det kan du titta. De här, alla de här artikelkoderna som finns där, de finns ju både på fräskroppar och de finns ju på skär. Så att kontaktar ni oss om ni vill ha en annan diameter på en fräskropp eller ni har ett skär men inte har fräskroppen eller tvärtom,
Så det är väldigt viktigt att ni tar med er alla de här koderna, för vi kan utläsa vilken typ av fräskropp och skär ni ska ha. Absolut. Att, skriv ner allting. Precis. Det är ju väldigt, det är precis som du säger då, det är väldigt viktigt, för då kan man ju oftast, behöver man en annan fräskropp så kan man ju hitta en som passar till de skären kunden redan har, och även tvärtom liksom, så att man inte behöver byta ut hela koncepten utan ha ganska likt, om man säger då, så man inte behöver byta för stora delar av sitt. Backar vi tillbaka till de här ADMX som vi pratade om förut, så är det ett väldigt vanligt förekommande verktyg på service- och underhållsverkstäder, för där vill man ha en pinfräs och man vill ha ett ormonterat verktyg, men man vill ha samma skär. Och det kan man då köpa i hela det här konceptet. Sen kanske kunden vill ha ett aluminiumskär och han vill ha ett skär för rostfritt eller stål eller annorlunda radie. Men kommer ni bara med alla de här artikelkoderna till oss, så kan vi alltså hjälpa er. För då är vi på banan och då kan vi läsa ut vad det är ni vill ha helt enkelt. Ja, så är det. Ja. Ja. Så första delen på den här domodelande fräskroppen då är då vilken skär, vilken diameter man planar med i det här fallet. Och det kan ju då mätas på lite olika sätt. På en planfräs så mäts det, som man ser, i där den största planbredden blir. Medan en hörnfräs, då mäter man ju ytterdiametern och så vidare. Nästa del, den här som är A, är ju infästningstypen. Finns några stycken. Och de är alla ISO eller DIN-normerade. Och nästa del var ju då antal tänder och rotationsriktning. Sen kommer den här lilla IT som jag pratade om förut. Skulle det här vara en tumdimension så står det ett litet I före infästningstypskoden och ingreppsvinkeln, som är de följande. Och efter det så har vi då vändskärsbeteckningarna, skärform och släppningsvinkel och skärstorlek som är angiven på fräskroppen. Och sista delen är lite olika beroende på vad det är för fräskropp. På en planfräs till exempel så är det ju då den effektiva släppningsvinkeln, som då i det här fallet betecknas med ett Z, och det finns ju inte med här, vilket då förklaras med att det här är en positiv fräs, vilket gör att släppningsvinkeln på skäret som är ett E är ju då 20 grader. Sen har fräskroppen en lutningsvinkel på 10 grader, vilket gör att släppningsvinkeln mot arbetsytan blir 10 grader. Längst ut på skäret, men sen är den positivt vinklad beroende på antal skär, olika vinklar, vilket gör att släppningsvinkeln är lite olika längs skäret. Så då betecknar man det med en annan bokstav som inte finns med i ISO-standarden. Så att säga. Sen kan det vara på spårfräsar. Efter, istället så har man då en skärbredd angiven på den. Eller om på våra valsfräsar, då har vi då ett AP-max-värde utsatt istället längst bak på fräskroppen. Sen går vi över till de här skaftfräsarna. Skiljer sig då lite från de dormonterade. Vi börjar då med fräsdiameter och vilken frästyp och ingreppsvinkel som betecknar det här. Vi har en antalet skär, rotationsriktning, max ingreppslängd som är position 5, skafttypen position 6, skaftstorleken position 7. Så finns ju inte position 8 med här, och det är samma här som på dommonterade fräsar. Skulle det vara en tumdimension så kommer det in ett litet I före infästningstypen på position 9. Och sen följer man samma, att man har då skärform, släppningsvinkel på vändskäret och skärstorleken. Samma som på skärets ask, beteckningarna AD11 i det här fallet.
Sen på övrig information så har vi då släppningsvinkeln och invändig kylning eller inte. Och är det ett C så är det invändig kylning. Ja. Som vi kan se här. De första koden som vi sa för rätt diametrarna. Sen har vi koden här som är ett A. Innebär att det är 90 grader. Det kan stå ett E, det kan stå ett J, N, H, O. Och då ser ni vad det är för typer av fräsar. Det är en fullradiefräs eller en fasfräs. Och sen nästa är ju antal tänder på fräsen och rotationsriktning. Och sen kommer in 0,34 som det står här. Är ju då max ingrepp hur djupt man kan gå ner med fräsen innan man tar i skaftet. Oftast är på de flesta av skaftfräsarna så är skaftet i samma diameter som själva skärdiametern. Inte alltid, men ofta kan det vara så. Nästa bokstav som är då skafttypen. Ja, i det här fallet ett vanligt cylindriskt skaft. Enligt en D-norm 1835A. Det kan vara ett V som för Weldon och så vidare. Och sen är det skaftstorleken. Och skaftstorleken på ett cylindriskt skaft betecknar diametern. Men skulle det vara en morsekona som då har ett E, då står det morsekona-storleken. Då kan det stå en 3 till exempel. Eller om det är ett modulärt infäst skaftstorlek, då står det ett M. Och sen står det gängdimensionen efter M16. M12 eller så, och så vidare. Så där är beteckningarna på våra fräsar i största allmänhet i de flesta. Sen finns det lite specialfräsar som ser lite olika ut, men det är grunden för våra beteckningar på våra fräsar. En liten sak till här, Björn. På förra. Björn? Alla de här benämningarna, vi förstår ju att det är mycket siffror, det finns ju på varje artikelsida i våran katalog. Och har man, kommer man inte ihåg vad allting betyder, så finns det då alltså en, i början på varje segment, en förklaring av alla de här koderna. Och förstår ni inte det så kontaktar ni oss naturligtvis. Exakt. Typ den här som du menar. Ja. Mm. Och våran katalog är fantastiskt enkel när det gäller det här. För att börjar man bläddra i den så är det väldigt mycket sunt förnuft faktiskt. Ja. Så är det. Sista delen på pinnfräsarna. Då kommer det lilla i-et igen om man då har en tumstorlek. Den där fastspänningstypen, vilket skär som används, vilken skärtyp, släppningsvinkel, storlek, släppningsvinkel på fräsen och ett C i slutet för invändig kylning. Är det ingen invändig kylning står det ingenting där. Där är väl det hela på våra fräsar i beteckningsväg som vi har idag. Ja, så vill det var ju en liten genomgång på, en fördjupning på fräskoden då, om man säger inom ramet helt enkelt. Yes. Kör du. Ja, vi fortsätter med, vi avslutar nu då som vanligt den här utbildningen med att slå ett slag för våra digitala lösningar. Finns både på App Store och på Android Store, Play Store eller vad den heter. Dorme Toolbox, förenklar för att hitta skärdata och problemlösning, lite som webbselektorn. Dorme Pramet Library, där vi hittar samtliga kataloger och broschyrer i PDF-format i en app som, ja. Om man använder den så blir den till slut enkel att navigera sig. Och som vanligt, glöm inte att följa oss på sociala medier. Vi följer er, hoppas jag, framförallt på LinkedIn.